Flatback Plus pedalhink är mer än bara en avfallshink. Utrymmeseffektiva Flatback Plus ställs tätt mot väggen eller mot ett köksskåp. Pedalen kan hanteras lätt och det smarta gångjärnet öppnar locket utan att det slår i väggen. Locket stängs långsamt och tyst. Den stora öppningen gör att det är lätt att slänga avfall utan att spilla. När den öppnas för hand förblir locket öppet, vilket gör det enkelt att tömma avfallshinken. Innerhinken kan placeras i ett högre, mer ergonomiskt läge som gör det lättare att byta påse. Perfect Fit Brabantia-påsarna är färgkodade. Kontrollera färgkoden på insidan av din Brabantia avfallshink för att vara säker på att du alltid har rätt storlek. Använd Brabantias Perfect Fit-påse storlek L med praktiskt knytband för denna Flatback Plus. Påsarna kan enkelt fästas utom synhåll och handtagen förblir tillgängliga. Dessa handtag kan också användas för att underlätta när man rengör den urtagbara innerhinken av plast. Flytta runt pedalhinken med det mjuka bälteshandtaget som inte tar upp något extra utrymme. Plastbottnen skyddar golvet från skador. Flatback Plus har en extra stor kapacitet på 40 liter. Den är 43 cm bred, 35 cm djup och 66,5 cm hög när den är stängd. När den är öppen är den 92 cm hög. Flatback Plus finns i flera olika färger och storlekar. Den är designad för daglig användning och har 10 års Brabantia-garanti och service.